till en ny video på min kanal. Det känns så sjukt att vara och spela in en video i sitt rum nu igen. Grejen är att jag precis kommit tillbaka från min semester. Vi var i, vi var i många länder kan jag säga. Vi tog nämligen bilsemester då till Italien. Och då tog vi liksom, vi plockade av så många, checkade av så många land liksom under tiden vi åkte. För vi tog olika vägar liksom på vägen dit, liksom på vägen ner då till Italien. Och sen också då på vägen upp till Sverige. Så liksom, vi tog lite olika vägar. Så vi tog Frankrike och sånt på vägen upp, typ, eller på, ja precis, tyvärr, på väg tillbaka till Sverige helt enkelt. Men i alla fall, jag har vloggat allting och allting finns förhoppningsvis uppe på kanalen. Så att det är superkul, så att om du inte har gått in och checkat mina, liksom, turistvloggar, liksom, mina vloggar helt enkelt. Från där jag varit både bilar ner, bilar tillbaka och under tiden liksom, vi var där. För att jag har massa roligt content helt enkelt som förhoppningsvis allt finns uppe. Men grejen är så här, jag tänkte så här. Jag håller på att liksom packa, vet såhär, vi var i Frankrike. Så håller på att packa och liksom såhär, jag bara, gud alltså. Jag har så mycket kläder och så mycket grejer som jag bara såhär, alltså, varför tog jag med mig detta? Jag liksom, är så onödigt. Och tänkte såhär att, alltså, jag bara, jag ångrar verkligen att ta med mig detta. För jag behöver inte detta, alltså jag behövde egentligen inte. Nu i efterhand behöver jag inte med mig det. Och tänkte såhär, okej, geni liksom. Och bara, vänta, jag kan göra en video på det jag ångrar att jag tog med mig på resan. Jag tänkte att det kan vara lite roligt. Jag har faktiskt aldrig sett någon göra en sån här video. Dock måste jag också bara säga att jag inte gjort någon research på detta. Jag har faktiskt inte sökt upp och sett om någon har gjort en sån här video tidigare. Men jag kom i alla fall på den här idén helt själv. Så att det får jag i alla fall inte ta credit för. Men jag vet inte om någon har gjort det. Det är säkert någon på YouTube som har gjort sån här video, herregud. Men i alla fall, tänkte att det kan vara lite roligt att göra det. Så att jag har både min resväska, min väska här i bilen. Och så har jag en väska i den också. Så det är massvis med grejer jag ska gå igenom. Det kommer också bli en lite mer typ ingående video än det var liksom min packningsvideo. För att då visar jag inte upp alla, liksom, höll jag inte upp alla kläder. Men nu kommer jag visa allting som jag ångrar att jag lade med ingående. Om ni förstår med det. Okej. Ja. Vi kan börja med det här som är så sär. Det här ångrar jag definitivt inte till med mig dock. Min väska gick sönder när jag var på resan. Alltså det var så ledsamt. Både den här, liksom den här från Shane Dock, så är det inte såhär man bara, oh my god, bra kvalitet, alltså inte Gucci liksom, du förstår vad jag menar. Men det är bara att liksom sy fast den här igen. Ni har säkert redan sett den här vloggar och vet att den är sönder, så att det är säkert inga news om ni har sett dem. Men det här kommer vara news för er. Alltså, nej! Min necessär som jag älskar, det är den bästa necessären som jag har. Och jag har många necessärer, alltså girl, let me tell you, alltså jag har så många necessärer. Den gick sönder. Alltså jag vet inte hur det gick till, men alltså det är så, jag tror att jag fyllde den här alldeles för mycket. Så att dragkina har liksom lämnat den här. Ja, jag måste laga den. Okej, i alla fall, nu sätter vi igång med videon. Det är bara det jag ville bara informera er lite. Okej, vad ska jag börja med till mig? Jo, jag ångrar ju. Ska jag börja med det som ångrar mig mest av allt typ. Jo. Mina klackar. Jag älskar dessa klackar. Det var faktiskt från Ullared. Det kostade typ 299 spänn. För de kostar. Jättefina, det som jag älskar mest, jag har ju vloggat när jag har köpt dessa. Jag hade dem på min skolavslutning i nian, inte på balen utan skolavslutningen. Och jag tycker de är så snygga, jag älskar den här genomskinliga klacken. De är så snygga, stilerna, eleganta, jäder, nu vet jag, ser den drillen. Och formen här liksom är så snygg. Men alltså det var så varmt och vi var typ bara vid poolen. Så att liksom, typ till stranden kan man ta dem, man kan inte ta dem till poolen. Man kan liksom, det man går ut och äter, det var så typ i Italien. Så var det så här överallt. Och gå i klackar då, när det är varmt som det är. No thanks. Så det här, alltså om jag haft på mig dem hade jag inte ångrat det för att de är riktigt snygga och matchar till allt. Men eftersom att jag inte använder dem en enda gång så ångrar jag faktiskt att jag tog med dem. Samma sak med de här. Alltså jag använder inte dessa en enda gång, tyvärr. Dock älskar jag speciellt den här. Wallbucket, jag älskar dem. Men tyvärr, jag tänkte så här att de var perfekt för jag vill gärna när jag, alltså jag älskar ju att bada så jag badar ju typ hela tiden. Förutom när jag fick jätteont i örat, för jag tror jag fick vatten i örat och sådär. Så jag fick ju sluta hålla på liksom, gå ut i vattenytan och liksom. Det är det som är det roliga med baden, men jag fick sluta med det. Jag märkte att jag fick väldigt ont i mitt ena öra. Men då tänker jag såhär, nu när man väl solar, när man torkar sig liksom. För att man känner så här, jag kan inte vara i vatten till mer än två timmar i sträck liksom. Så tänker jag såhär, men då brukar jag alltid pyssla eller liksom göra någonting. För jag tycker ju att jag kan bara sitta stilla. Så tänker jag såhär, perfekt, då kan jag sitta och måla eller någonting. Men alltså då blir pappret blött. Och då känner jag så här, nej. Det går inte riktigt. Det här, perfekt faktiskt att ha med sig på everywhere liksom. Men kul, jag letade efter. Jag tänkte precis vart den här, för jag behövde lämna ladda mitt batteri. Men den var jättebra med sig. Dock det här kan jag säga.
Det här är, jag har ju ett batteri på min kamera. Inte ens inte i just nu, för det här är som en typ en ström, inte förflyttad, men typ, ja men den lilla ström. Det är inte ett batteri i alla fall. Men jag har ju ett batteri, liksom mitt vanliga batteri, och detta batteriet som jag nyligen köpte och precis innan resan, det funkade en gång. Jag behövde använda detta en gång, liksom när vi var på typ ett museum typ ish. Och då funkar det ändå bra liksom lite sen. Men alltså sen slutade detta funka. Jag förstår inte riktigt om... Ja, så jag ångrar mig lite nu. Typ. Fast ändå inte helt... Ja. Det här ångrar jag till mig. Det är en av mina favoritväskor. La Mochino. Men jag använder den här en gång. Och jag är inte för att jag inte gillar väskan. För jag älskar den här väskan. Men det är för att kameran, den får inte plats här i. Och jag vill ju hela tiden med min kamera. Och därför så var ju det här typ inget alternativ. Jag vill tänka på att kameran inte fick plats. Tyvärr, så att den använde en gång och då var det ett onödigt grej till med. Vi har så mycket onödiga grejer på den här sidan och på den. Extra solbrillor, jag tänkte såhär, om man vill ha lite mer, jag har ju typ lite mer fashion glasögon. Och det där är lite mer sportig, så jag tänkte såhär, perfekt till någon look, men alltså nej. Mina glasögon använde inte heller en enda gång. Jag har ju linser på mig hela tiden och när jag badar behöver jag glasögon, alltså. Alltså jag ser bra, så det är inte riktigt att jag bara, jag ser ingenting utan med linser, utan jag, så här, jag ser bara lite bättre med linser. Ångar också som den här, använder inte enda gång. Jag använder min andra som jag har väskan. Leonbands, använder inte heller en enda gång, tyvärr. Dock någonting som jag använder, liksom jag har det, jag tror inte att jag har det här. Jo, det har jag här. Det här, jättebra, älskar. Jag gjorde faktiskt 3 stycken såna armband. Så jag tänker att jag kommer att lägga mig i. Så alltså, grejen är att jag brukar typ, när jag har giveaways, brukar jag lägga med lite handgjorda grejer. Som jag typ har gjort, alltså det kan vara armband, det kan vara lite smycken. Alltså det är såhär, bara för att jag tycker det är lite rolig grej att göra någonting personligt, inte bara skriva en lapp, vilket jag alltid ska brukar göra. Och så brukar jag lägga med lite extra grejer, och sen brukar jag lägga med någonting jag gjort bara för att, jag vet, jag tycker det är lite roligt att göra det. Så får jag pyssla lite också, så att de kommer nog hamna i någon giveaway för lite extra grejer. Det, alltså det kommer inte synas sen när jag har, i alla fall. Vad ångrar jag mer? Den här var bra, alltså spelen och sånt, det var jättebra. Den här var också jättebra. Ska vi slå vad? Älskar ju. Så att Petter använder vi typ mest av allt. Vanlig kortlägg, jättebra. Den använder vi bara också, men vi ska lägga patiens. Vi ska veta det. Uno, också jättebra. Tuggummi, alltid bra. Tape, för när man tränar. Också jättebra, det behövde spelet en dag för handleden då, men handled kaos. Så det var väldigt bra. Det här fick jag låna mamma, det var såhär, det är ett grej man liksom tar över typ bikini och sånt. Om man vill ha det, om man inte vill bränna sig så mycket. Nödupptagningsmedel, jättebra. Den här var också jättebra, jättestark och bra ljus när jag ska spela in en TikTok. vanlig penna, jättebra. Dock ångrar jag faktiskt med det här, för att alltså, det här använde jag en gång. Men det var ändå onödigt, med tanke på att jag hade lika kunnat använda den här. Jag använde den liksom bara till att jag ska spela 3 rad. Så här färgfärgerna. Och då var det såhär, då kunde jag lika gärna använt. Ja. Jag tänkte att jag skulle ha dem till liksom måla grejerna, men det blev ju inte av. Bonuspads. Superbra. Linser har jag faktiskt hela. Så att alla de linserna behövde jag dock inte. Ska vi ta någonting som är jätteonödigt? Hela den här. Alltså på riktigt. Det här är liksom min necessär. En av mina necessärer. Jag har lite hårband och sånt. Och det är liksom vissa av hårbanden har använts. Men jag har så mycket smycken i den här, alltså armband, ringar, halsband, hårklämmar, jag har liksom sådana här, sådana här hårnål, alltså jag har så mycket smycken i den här. Örhängen har jag också, typ jag tänkte såhär, oh my god, perfekt, då kan jag liksom matcha mina, liksom såhär, alla smycken till mina outfits. Men alltså, jag tänkte såhär att om jag kommer gå ut med typ ett halsband på stan, så kommer jag nog få liksom en bränna utav halsband, och det vill jag verkligen inte få. Jag tror inte jag hade fått det, men det känns så här. Nej, det är tillräckligt varmt som det är. Så att jag struntar faktiskt i det. Tyvärr. Jag har faktiskt dock dessa som är liksom armband som typ jag dock har jag inte gjort dessa, utan dessa har jag köpt. Jag ska visa. Så ser de ut. Och de är ju jätte, alltså färgen är ju typ helt borta nu. För man har haft dem i sol jättemycket, badat med dem och sånt där. Men så de har jag alltid på mig, de har ju inte tagit av mig under hela resan. Jag har inte fått någon bränna utav dem. För att jag varje gång jag ska lägga så här, så jag liksom försökt röra dem här lite grann liksom. Och de rör på sig liksom själva, så att det är lugnt så att säga. Här i har jag också lite saker som jag ångrar mig. Att jag tog med mig.
dagkräm, beauty blender, sminkborttagning, deo, alla de här grejerna, tandborste, tandkräm, alltså det är såhär, det är jättebra. Men jag ångrar att jag tog med mig blotting papers, behövde inte ha med mig den här resan. Jag ångrar också att jag tog med mig det här, som är ett Balance Me BHA Exfoliating Concentrate. Alltså ett BHA-syra. Den använde jag inte än en gång. Ja, det var helt enkelt den egna väskan. Annars liksom då är det såhär ett serum, dagkräm, alltså alla typ såhär, sådana grejer använder man ju. Hårborste, jättebra. Smink, herregud, det här, oh nej, det här är så sad också. Jag ska visa er, ta bort den direkt. Jag har ju dessa Physicians Formula som jag älskar. Och de är ju så snygga, förpackningen är ju liksom to die for. Ska vi ta en bild vid en palm och bara såhär, men jag sätter upp det här i en palm. Och jag bara, oh, det är så coolt, så jag sätter upp bronsen först och bara, wow, det är riktigt coolt. Det gör bara som helst en Instagram-bild. Och från alla produkter. Men, och så tänkte jag såhär, men jag sätter upp den här bredvid så kan det bli jättekult. Tappa produkten och bara, bra, det gick inte sönder. Nej, det gick inte sönder, men hela den här lossnade. Fokusera på mig. Hela den här lossnade, så det liksom ligger helt lös här i. Och nu har den gått sönder ännu mer med tanke på att den har rört sig mycket. Vilket är så såhär, för den kostar typ 150 kronor och jag använder den här en gång på riktigt. Så att det är faktiskt riktigt tråkigt, men jag ska pressa om det. Så att det var så sjukt dock, för att jag som pratade med en tjej på Instagram, eller vad det är. Och så hon frågade såhär, hur lagar man sminkprodukt, för hennes produkt hade liksom gått sönder. Och jag bara, ja man liksom skriver allting man behövde och liksom hur man gjorde allt sånt där. Och hoppas att det är jätte, by the way. Men då, alltså det är typ inget smink jag ångrar. Jag struntar redan, jag bara på nästa kläder i alla fall. Men det var så sjukt då, för att jag hörde av mig liksom, då tänkte jag på att när hennes produkt gick sönder, bara såhär, åh gud, det var länge sedan en av mina sminkprodukter gick sönder, med tanke på att jag tappade dem typ 100 000 gånger, så grejerna. Och jag bara, wow, jag har haft tur varenda gång. Nej, jag tror inte det var typ en vecka senare så går ju min produkt sönder, för att ja, det var ju riktigt osis, men en klubba. Ja. Så det är faktiskt väldigt otur, måste jag ändå säga. Det här ska jag spela in en halv på nu, tänker jag. Inte i den här videon, utan en separat video. När jag liksom en haul på allting jag köpte under resan. Och jag vill verkligen säga nu, men nej, jag får hålla mig. Det är från Kiko. Jag köpte så mycket produkter. Och det sjukaste var att det kostade 300 kronor. Eller ja, det var $29. Vilket är 310 kronor. Och jag fick 10 produkter. Alltså jag är så nöjd. Okej. Kläder. Ångrar mycket, kan jag säga. Ångrar att jag tog med den här. Jättefin. Men jag använder inte en gång, alltså det är så sad. Vad mer använder jag inte en gång? Jag tänker att vi tar fram högar här. Och så går vi igenom allting. Bärsja hotpants, bästa. Jag tror inte att jag använder den. Nej, jag gjorde inte. What? Eller gjorde jag det? Jag kommer inte så själv, nej. Men den här tror jag tror faktiskt inte att jag använder den här. Och alltså alla t-shirts, det var ju liksom big no-no på riktigt. Det var liksom så här. Det var jobbigt i linne. Vad tror du då med liksom t-shirt? Det går inte. Den här ångrar jag inte. Det här ångrar jag inte. Jag tänker så alla som jag har använt ångrar jag inte. Det här ångrar jag faktiskt inte dock. Att jag använder hotpants. Vilket jag inte tror jag ska säga, för att det är liksom, jag lever ju i de här hemma. Alltså riktigt. Men jag använder dem inte. Alltså när jag tränar och sånt så använder jag liksom mina träningskläder som är i tvätten just nu faktiskt. Så jag använder inte dem. Och samma sak med den här använder jag inte. Men jag har 2 träningströjor i tvätten. De har ju använt den här kjolen, älskar jag. Eller vänta, det kanske inte var kjolen, det här var toppen tror jag. Toppen ångrar jag till med mig, men kjolen använde jag. Så att jag använde halva sättet. Det här ångrar jag också till med mig, ett linne från Sara. Jag använde i 2 andra färger av den dock. För jag älskar det linnet. Det är så mjukt att det är sjukt. Älskar den här ångrar jag inte. Men gud, nu har jag gjort en kaoshög här, vänta. Lite kaosigt här, men det är sånt livet där. Det här är liksom så linnet ser ut. Jag har både det här i, jag har 3 färger utav det här linnet. Ett grönt, ett blått som vi får se snart och ett brunt. Det blåa och det gröna använder jag jättemycket, men det bruna använder jag faktiskt inte en enda gång. Den kjolen älskar jag. Det här var faktiskt enda t-shirt jag använde, men det var för att den var så, det är så tunn i materialet. Inte en enda gång använder jag tröjan. Den här älskar jag ju dock. Men jag kände så att, alltså jag kommer dö av värmen, och då är ändå jättetunn den här tröjan. Men jag kände så att,
Nej. Linne eller klänning eller kjol. Det är liksom, det är det som gäller. Och den här kjolen använder jag inte heller. Jättefin ifrån Sara. Använder inte, alltså what? Ja, ja. Ska vi se. Ska vi ta lite klänningar kanske? Vi har en bra hög här kan jag säga. Den här klänningen var ju som den klänning jag använde mest utav alla klänningar. Och typ alla plagg, ja, typ halvt. För den här var som lifesaver, det är liksom pösig. Och det är liksom världsbäst att typ ha det till stranden eller vad som helst. För att det liksom är pösig och man kan ha den, vet, om typ bikini är blöt. Så spelar ingen roll, man kan ju ta på den och använda den då. För att den, det syns liksom inte att den är blöt. Alltså det är jättebra. Den här ångrar jag tyvärr. Jag tänkte såhär perfekt nu med lite brun och sådär. Jag vet inte, man ser att jag har blivit brun. Men jag har blivit det. Och man ser till och med mina såhär bikiniband här. För jag har liksom haft den lite runt huvudet så. Så man ser stripes här. Jag har fått en riktigt bra brun, måste jag säga. Jag är väldigt glad för det. Så jag tänkte såhär att åh, det här kommer bli så fin. Det är att man är brun och det är såhär. Och så är det uppe i ryggen. Alltså jag älskar det. Använder inte en enda gång. Så himla såhär. Jaja. Den här använder jag. Fick också upp en bild på Instagram när jag har den här. Ser inte den så jättebra dock på Instagram. För att det är när jag sitter och äter. Men, eller innan jag ska börja äta liksom. Man ser min mat. Och den är jättefin. Det är liksom enaxlad. Och man behöver inte ha BH under den här. Man kan ju såklart ha BH under den här, of course. Men det är liksom dubbel lager här. Så det syns inte igenom. Och det liksom håller dem på plats så att säga. Vilket jag verkligen tycker om. Jag älskar den här klänningen. Och det är så himla fin. Åh, oh, älskar det. Dessa klänningar. Ångrar deluxe. Det är, de är superfina verkligen. Jag älskar färgen, alltså båda två. Det är båda ifrån Sara. Ser exakt likadana på olika färger. Japp, vad är det med att köpa lika mycket kläder fast olika färger? Jag har ingen aning. Jag har faktiskt den här klänningen, exakt likadan klänning i 4 olika färger. Så att, jo tack, jag älskar den klänningen. Men så är det liksom ett katt här bak. Men jag vet inte, det är bara att jag inte använder. Jag tror att det var för att det är tight klänningen. Och när det är varmt så blir det så här. Och det är inte längre. Den andra rosa här, den är också tight. Men liksom inte på samma sätt, man säger. Det här är ju exakt likadan modell. Och samma sak med det här. Jag tänkte så att det här blir perfekt. Nu ska ut och fira oss där. Men alltså, nej. Nej, det blir vi inte av. Tyvärr. Innan vi går över till själva den här väskan. Så har jag en här till. Den här ångrar jag tar med mig. Jag har en sport-BH i bilen, så här, i tvätten. Men just den här använder jag faktiskt inte. Jag behövde bara en. Älskar ju den här toppen ifrån Sara. Jag har haft den så mycket. Jag tror jag har fått många bilder på Instagram när jag har den. Men det är bara för att det är från samma dag. Så det kan faktiskt inte skylla bara på att jag använder mycket. Utan det är faktiskt att de är från, flesta är från samma dag. Om jag inte missminner mig. Kjolen, älskar. Ångrar deluxe. Det är sån här typ filt. Lite filt. Men typ. Som jag egentligen har runt stranden och sånt. Vi sa runt sig på stranden. Ångrar också deluxe. Alltså verkligen. Detta är ett par tights. Som är liksom bootcut tights. Som går ner liksom längst ner. Supersnygga. Men det var för varmt för att passa dem. Calvin Klein liksom t-shirt. Som sagt, t-shirt gick inte på sig. Svart. Nej. Går inte. Sorry. Calvin. Och sen hade jag också min polotröja med mig. Som jag också... liksom to die for den tröjan. Använder inte heller. Tyvärr. Så, det var helt enkelt alla saker som är ifrån den här stora väskan. Nu ska vi gå över till den här väskan. Tänker jag. Och den här hade jag liksom typ liksom med mig typ hela tiden. Vart jag gick. Det här var liksom min snuttefilter i princip. Och då hade jag liksom både den här väskan. Men i den här väskan så hade jag den här väskan. Och i den här väskan ska jag bara... Så den andra väskan, nej. Men då hade jag, i den här väskan hade jag allt min kamera. För att kameran fick plats i den här väskan. Och så kunde jag ha liksom mina andra grejer liksom löst här i. Vilket jag tycker var väldigt käckt. Ångrar jag den här. Pappa bara, men då kan jag ladda kameran i bilen. Men vi har inte det här uttaget i bilen. Så att, det var ju dumt. Jag behövde inte ladda mina såhär JBL-hörlurar. För att de, jag har inte använt dem här på väldigt länge. Jag brukar alltid använda mina med tråd, liksom med... Som inte är trådlösa hörlurar. Och då har de helt enkelt disconnectat från min telefon. Så att de använder inte överhuvudtaget. Så det var ju smart. Sen klubbor. Allt gott. Köpte det på semestern. Det här var de glasen jag snackade om förut. Som är då från Shein. Som är lite mer
businesswoman stil. Älskar. Ångrar inte fem öre, det var de jag levde i. Det här, jättebra, det var sån liksom, för jag brukar hålla kameran i ibland. Och sen, sist men inte minst, så har vi den här väskan. Kommer knappt ihåg vad jag har i den här väskan. Mitt batteri, det var jättebra. Och det enda jag ångrar här i, det är typ, fast jag kan inte ångra för det var inte så mycket plats, men ja visst. Det är för att ta selfies, för det använder jag inte en annan gång. Och det var på riktigt det. Lång video och nu fick ni inte bara de grejerna som jag ångrar att jag tog med mig, utan lite så här grejer som jag också älskade att vara på resan. Men jag hoppas att det är okej. Nu fick jag i alla fall lite hinta vad jag använde och vad jag inte använde. Detta var helt enkelt allt för den här videon och jag hoppas att ni tyckte det var roligt att liksom få se vad jag har använt och vad jag inte använt under den här resan. Och liksom, med typ lite förslag på vad man faktiskt ska med sig och vad man inte ska med sig under typ om man vet om man åker till stranden eller stranden. Jag tänkte säga Spanien, men tydligen är Spanien stranden, okej. Men du vet om man åker utomlands eller åker till något varmt eller liksom, typ vad man ska med sig egentligen. Detta är liksom min packning nu när jag åker iväg liksom, till något varmt ställe, som till exempel då Italien och sånt. Det var mycket varmare jag trodde. En dag var det 40 grader där, det var ju helt sjukt. Alltså man smälte bort riktigt. Men det är liksom, jag hade ju packat annorlunda om jag typ åkt liksom runt i Sverige. Och det förstår jag menar. Så detta liksom var så här, på ett varmt ställe, då är liksom detta perfekt. Och så har alla bikini och sånt, de har ju inte med här, utan de har ju upphängda. De var användbara kan man säga, alla bikini så, alltså det var ju liksom, det var där man hängde vid poolen liksom. Men i alla fall, jag försökte ta med den här videon och jag tyckte det var roligt att följa med på min, liksom, hela den här resan. Men det finns fortfarande en video som kommer komma upp. Jag tror att jag annars har laddat upp allihopa. Men det är ju min haul på vad jag köpte under resan. Så ni får inte ta och glömma att stay tuned för att den videon kommer komma upp snart. Och det blir inte så missa vad jag köpte. För det här, den här påsen, alltså jag är så taggad på att säga, oh my god. Okej, om ni är vid i alla fall, tumma upp, skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera så jättelig av nästa video. Hejdå!